I den här filmen tänkte jag prata lite grann om akustik. Och akustik, ja, det är läran om ljud. Mina elever har fått spela in olika typer av ljud i ett ljudinspelningsprogram. Och så här såg det ut när de spelade in ett starkt ljud. Och vi ser här att vi får en bild av ljudet som ser väldigt mörk ut. Det är alltså de svängningar som man ser att man får från ljudet, de är väldigt, väldigt, väldigt stora när man spelar in ett starkt ljud. Medan om man spelar in ett svagt ljud, som de har gjort här, så får man knappt någon rörelse på den här linjen. Svängningarna här och vågorna blir alltså väldigt, väldigt små. Och det är det som är skillnaden mellan ett starkt och ett svagt ljud. Vi kan också titta på ljusa och mörka ljud. Ett ljust ljud, det är ett ljud som man brukar säga har en hög ton. Man kan också kalla det ljust ljud då. Det är väldigt, väldigt tätt och snabbt mellan de här vågorna. Så att man ser att även här blir det väldigt mörklila på de här övre bilderna. För att det är så otroligt, otroligt tätt mellan de här ljudvågorna. Medan ett mörkt ljud, ett ljud med en låg ton, har mycket, mycket glesare mellan svängningarna. Svängningarna eller vågorna blir väldigt långsamma. Och därför blir det lite utrymme mellan som man ser här. Om man lyssnar på buller eller blir utsatt för buller, ja, då kan ljudvågorna se ut så här. Väldigt oregelbundet och ibland väldigt små ljudvågor, ibland väldigt stora. Men när det är så här oregelbundet, då brukar man kalla det för buller. Om vi ska sammanfatta det här, då kan vi titta här på den här tabellen. Så kan man säga att starka ljud har höga eller stora ljudvågor. Och svaga ljud har små eller låga ljudvågor. Och ljudstyrkan, ja, den mäts i decibel. Det är en enhet som förkortas lilla d och stora b. Om man istället pratar om hur ljust eller mörkt ljudet är, så kan man säga att ljusa ljud har väldigt täta och snabba ljudvågor, medan mörka ljud har väldigt glesa, långsamma ljudvågor. Och det här med hur ljust eller mörkt ljudet är, det mäts i enheten hertz. Som man också brukar kalla för frekvens. Det förkortas stora H och lilla Z. Och det är alltså antalet svängningar per sekund. Ja, svängningar pratar jag om. Och då kommer vi in på den här frågan, vad är ljud egentligen? För det är faktiskt så att ljud är svängningar. Här har vi en högtalare till vänster. Och när vi slår igång den här högtalaren så skickar den iväg en tryckvåg som kommer att sätta igång och sätta i rörelse alla de här ljudmolekylerna som ligger framför högtalaren. Och det bildas en ljudvåg som sprider sig från vänster till höger här. Och det är alltså det som är ljud. Om man pratar om glesa, långsamma svängningar, det här med mörk ton eller mörkt ljud, så ser man att det är väldigt långt mellan de här tryckvågorna som kommer. Och därför så blir det också så att svängningarna blir väldigt långsamma. Medan istället, om man har de här tätare svängningarna som ger det här ljusare ljudet, då går det mycket, mycket snabbare. Det var lite kort om ljud och vad det är för någonting.